Här är Strand och jag har skrivit en bok som heter Patienten är frisk och pigg för övrigt. Och det är min ironi. Och den här pallen här på Recito, det anser jag för min del vara en prispall. Jag har varit här uppe förut en gång för 3 år sedan. Och nu står jag här igen och har klarat av alla motståndare. Så jag tycker att det är som guld för min del. Och så har jag tagit med en medalj. Och det är ett USB-minne. Och det är en fotograf på Gyllenkroken som redan har spelat in den här som film. Jag fick löfte att vi skulle åka till Resta sjukhus för att jag skulle få visa och berätta vad jag hade varit med om 1956. Sen måste jag marknadsföra den här själv, och boken har ett väldigt viktigt budskap. Jag trodde i min enfald att det var slut med bältesläggningar och tvångsbrutor och övergrepp inom psykiatrin. Men som vi såg på Uppdrag granskning så fortsätter det år 214. Så jag tycker inte jag behöver skäms längre att jag har skrivit en bok om hur det var 1956 och var intagen. Vi kom frivilligt, men när vi kom till avdelningen så var det slut med frihet och jag var inlåst över 3 månader för de skulle följa en sjukdom som de hade satt diagnosen manodepressiv psykos. Och jag protesterade ifrån första början när de la mig i bälte, men alla lydde på den tiden, så det var inte frågan om att någon gjorde något motstånd. Och alla patienter på den avdelningen låg i bälte varje natt. Och jag gissar att de blev bältade ungefär vid 6:30 så att det skulle vara klart till nattpersonalen kom. Detta är politik. Om det inte finns pengar till personal så var det ju väldigt billigt att ha alla i bälte. Jag är väldigt ljudkänslig, så jag skulle vilja att det var tyst här så jag kan få tala. Jag är ljud- och ljuskänslig och därför blir jag sjuk. Jag delar rum med en sjuksköterskeelev. Hon har tagit det här kortet och hon behövde inte mycket sömn, utan hon gick uppe på nätterna. Och hon, då måste man göra lampan tänd. Och efter 1 år så var jag utmattad och sen skulle jag börja vaka och då kunde jag inte sova på dagen. Och sen fick jag sömntabletter och de reagerade jag precis tvärtom på. Så att jag gick upp i spinn och som narkomaner säger, jag fick en snacknoja. Jag pratade stup i ett. Det är väldigt viktigt att ifrågasätta mediciner, för att en del kan bli precis tvärtom på det som skulle vara bra. Jag tillhörde Älvsborgs läns upptagningsområde och när vi kom till Resta sjukhus frivilligt så var jag omyndig, så att det var min mamma som fick skriva på vårdintyget som det heter. Och sen var det staten som tog över ansvaret för min vård. Och jag kommer aldrig någonsin att kalla detta för sjukvård. Det här är historia som inte får glömmas. Det var en psykiatrireform från 1988 till 95 ungefär, då alla mentalsjukhus tömdes på patienter. För de ansåg att nu har vi så bra mediciner så alla kan vara i eget boende. Utan att fråga vad alla dessa kände som hade varit inlåsta år efter år efter år. Jag fick ha en
Jag fick svara på frågor efter filmen på Gyllenkroken. Och då satt en ung tjej där och så sa hon efter filmen hade gått: hur många år var du intagen? Och detta har ingen reagerat på. Hur människor har varit inlåsta år efter år och plötsligt så skulle de ha eget boende. Mitt fall ifrån en duktig sjuksköterskeelev till att bli patient på ett sinnessjukhus, det var fruktansvärt stort. Därför att jag trodde att jag var något när jag kom dit. Jag trodde att jag var duktig. Och jag trodde att jag kunde något. Men jag fick inte ifrågasätta någonting. Och alla brev skulle läsas utav personalen. Men så var det en patient som lärde mig att man kan skriva till Medicinalstyrelsen. För de breven får de inte öppna. Och då skrev jag 20 år gammal till Medicinalstyrelsen och fråga: vem har rätt att ordinera bälte? Och varför får jag serpacin, en blodtryckssänkande medicin som hade biverkan depression? Och den biverkan utav serpacin, den var så svår så att de som stod på den medicinen länge kunde ta livet av sig. Och detta hade jag läst i fastboken. Och så hade jag normalt blodtryck och ändå skulle jag stå på serpacil. Då svarade de mig vänligt att det är bara läkare som får ordinera bälte. Men på avdelningen gick det till så om jag var lite extra högljudd och arg och sa som det var och anmärkte på något, då fick jag bälte. Jag var så där stökig som det heter. Och det har inte gått över vad jag har förstått. Jag är obekväm fortfarande. Tack vare min familj så har jag överlevt. Och jag fick inte fråga läkaren hur det var. Och vad den här diagnosen innebar. Utan jag fick fråga min mamma när hon kom på besök. Hur mår jag? Vad säger doktorn? Och då berättade mamma hur jag mådde. Och det tycker jag är rätt roligt. Och allt fick gå den vägen genom mamma. Så skrev jag ett brev till min syster uppe i Stockholm och talade om hur det var på avdelningen och hur de andra hade det. Och då ringde hon till mamma och talade om att Gunnel, hon är ju precis som vanligt. Och så talade mamma om det för mig när hon kom på besök och jag tyckte det var väldigt roligt. Att familjen ansåg att jag är sån. Det är inte mycket att göra åt. Efter 3 månaders behandling för den här konstiga sjukdomen. För det är en skräck med allt vad psykiatriska sjukdomar heter. Så stod de inte ut hemma längre och se på. Utan mamma skyllde på att jag skulle fylla år. Men då får hon som svar att vi måste följa den här sjukdomen. Och de hade lista på om jag var uppåt eller neråt. Och jag anser att det berodde på vilken sköterska som var i tjänst. Det kom en dag när jag inte hade... Jag orkar inte bära det här traumat längre och minnena. Utan jag begärde att få ut min journal. Och då tog jag några meningar här och där och så skrev jag vad jag själv hade upplevt efter 50 år. Är det någon som har klocka på sig? Nej, den syns inte. Hur många har jag? Fem har jag. Så ni vet det. Fem. När den här journalen kom så tyckte jag det var ledsamt. För det stod att jag var smutsig och ovårdad. Och jag vet precis vilken snygg blus jag hade på mig och vilka snygga långbyxor. Och så grät jag en liten skvätt och så skrev jag ner ett kapitel. Och sen drog jag ut alla de här kapitlerna och så la jag dem på strykbrädan
hemma hos mig och så höll jag på och plocka runt. Så att i den här boken är det bara fragment. Och det går att anmärka hur mycket som helst på att jag hoppar hit och dit. För ibland har jag stoppat in ett kapitel som har med mitt arbete att göra. Jag har arbetat bland utslagna, jag har varit fängelsebesökare. Och då har jag frågat några stycken om jag får lov att berätta om dem. Annars har jag hoppat över 50 år tills jag fick en ny höft. Då var det så här att jag kunde inte sova på nätterna för alla tanter snarka. Och då när jag blev tröttare och tröttare och inte tålde medicin, då flöt upp igen. Så det kom en dag när jag bestämde, nu måste jag ta itu med detta trauma. Och efter det har jag kommit in i ett sammanhang bland många människor som har fattat precis sak samma. Vi måste gå ut i samhället och berätta om att vem som helst kan få psykisk ohälsa och det kan gå över. Och det är inget farligt att ifrågasätta vad läkare säger. Men det har blivit bättre och om jag ska få hålla föredrag måste jag säga något positivt. Man måste inge människor hopp. Men jag har inte haft med psykiatrin att göra sedan 50-talet. Men nu har jag kommit med på stiftelsen Gyllenkroken och är villig att ut och föreläsa om psykisk ohälsa. Tack ska ni ha för uppmärksamheten.